fisk och alla. För en jättetrevlig resa och allt. Vad ska vi prova först då? Det är du. Är det oliver med kärnor eller? Nej, vi har ju snackat en hel del nu och det hon ser som lite problemet med är att jag behöver kanske bli lite självständigare. Jag är väl lite rädd för att pröva nya saker och sånt där och lite rädd för att ta första steget och våga. Ja, Sofia. Ja, det är roligt att sitta på samma bord här och käka med dig ikväll och sånt. Jättetrevligt. Mm, jättemysigt. Mm. Jag har sett dig och stått så att du har många fina sidor. Du bryr dig och sånt där och liksom, det är inte så smart i arten. Och sånt där, verkligen tar tid och bryr dig sånt där. Det är en sak som jag tycker är väldigt bra med tjej. Och det har du mycket att säga. Men jag är faktiskt jätteglad att jag fått lära känna dig och få komma till gården. Och jag tycker du är en helt god kille och jag trivs verkligen att umgås med dig och vara i ditt sällskap. Och känna att man får alltid roligt när man är med dig. Det händer alltid något knasigt. Positivt, för att jag får alltid något skratt och ja. Nej, men jag tycker det är jättetrevligt att umgås och jag trivs verkligen att umgås med dig. Så jag hoppas verkligen att vi kommer fortsätta så träffas sen efter det här. Det vill jag gärna göra. Mm. Komma till Norrköping så visa dig runt lite. Ja, det ska vara roligt. Det ser fram emot. Ja. Sofia satt och pratade och tyckte det var en fin kille och ja, och hon sa väl det att hon ville lära känna mig mer och försöka träffas mer på helger och sånt där och ja, det var bara en underbar känsla. Det kändes som att det kändes som att hela marken bara gunga och ja, det kändes så otroligt härligt när hon sa det och ja, det kom på honom, det gjorde det. Känns det jobbigt? Nej, det är bara när jag runt och såg mig. Vad sa du? Nej, bara när du såg mig. Mm. Det var jättefint. Inte så du inte tycker att det är jobbigt? Nej, det är inte alls det. Mm. Det var kul när du ville komma upp, när jag skulle komma upp till dig och sånt där. Och, ja. Man blir väldigt glad när man ser hur glad eller rörd han blir av att man säger en sån grej. För förut har han ju inte visat några känslor alls. Så man var ju själv nästan lite ledsen när man såg honom så där. Man visste inte hur man skulle reagera, om man skulle krama om honom eller vad man skulle säga. För det gjorde faktiskt lite ont i hjärtat att se honom.